Jag tycker inte vi är som andra grossister i branschen. Visst levererar vi helhetslösningar inom festelement. Men det jag tror gör oss unika är vårt personliga engagemang. Varje uppdrag hanteras med största omsorg. Vårt signum är vår kunskap och det följer med varje order. Oavsett om det handlar om standardartiklar eller det vi gör allra mest, kundunika lösningar. Utan festelement skulle det mesta falla isär. Tillsammans med våra kunder ser vi till att allt sitter där som det ska.